God förmiddag, Tobias Sjögren här, vd, och med mig har jag Mats Juhl, CFO. Det ska bli kul att presentera förhoppningsvis något som lyser upp här i novembermörkret. Vi har en, tycker jag, kul rapport efter ett kvartal som har varit spännande och väldigt, väldigt intensivt. Så jag tänker vi dyker rakt in i kommande siffror här och jag lämnar över till Mats. Om vår klicker fungerar här också så är det ju jättebra. Sådär. Perioden i sammanfattning startar vi med. Ja, precis. Hej och välkomna allihopa. Ja, som ni alla känner till så PD3 lanserades ju den 21 september. Tobias kommer gå in och prata lite grann mer om vår lansering och den resan vi har gjort med spelet under den perioden. Men det som är värt att nämna är att vi faktiskt nådde recoup fram till den sista september för den investeringen som vi har gjort i spelet fram till dess. Sammantaget som total investering både från oss och vår co-publishing partner PlayOn. Så det är fantastiskt skönt. Det konvertibellån som vi hade till våra huvudägare konverterades också till aktier under kvartalet. Och vi amorterade en skuld till samma ägare. Och totalt sett så löste vi ut 380 miljoner ungefär i skuld i bolaget. Vi har en stark kassaposition på strax över 300 miljoner i slutet av kvartalet. Vi har också sett en hög aktivitet och där vi ser vår tredjeparts publishing-avdelning fortsätter att bredda sig, att utöka sin portfölj av kontrakterade spel som vi ska publicera i framtiden. Och vi har också berättat om den releaseplan som vi har för PD3 och nu i närtid som vi kommer släppa en gratis uppdatering med innehåll, vilket också är väldigt positivt. Och finansiellt då, vi redovisar en net sales på nästan 495 miljoner för kvartalet. En EBITDA på 441 miljoner, självklart drivet av en stark försäljning av framförallt PD3. Vi har också inlett en avskrivningsplan på PD3, vilket gör att våra avskrivningar på våra immateriella tillgångar ökar självklart under kvartalet och uppgår till 142 miljoner för tredje kvartalet. Vi skriver av ungefär en tredjedel på PD3 i samband med lansering, vilket är branschpraxis att göra några större avskrivning så att säga initialt i samband med lansering. Ja, för att gå in lite grann mer då på hur upplägget kopplat till försäljningen och de pengar som Starbreeze erhåller kopplat till Payday 3. Så har vi lagt med en bild i rapporten som tydligare lite grann förklarar det, relationen och hur vi kommer till den siffra som vi redovisar som net sales i bolaget. Totalt så har PD3 genererat en försäljning på ungefär 570 miljoner fram till slutet av september. Detta är då försäljning som genereras via vår partner PlayOn som är publisher för spelet. Starbreeze andel av detta, det som vi säger som är våran revshare, efter avdrag för PlayOns löpande kostnader och deras så att säga intäktsdelning på den pengen uppgår till cirka 194 miljoner. Så att Starbreeze andel av försäljningen är 194 miljoner enligt det avtal om vinstdelning som vi har med PlayOn. Utöver det så har vi i kvartalet också intäktsfört den finansiering som vi har erhållit löpande under utvecklingsprojektet från PlayOn då, som är vår partner. De har ju investerat i spelet genom att finansiera del av vår utveckling. Den finansieringen uppgick då till 247 miljoner under projektet och i samband med release av spelet så intäktsförs det då som en intäkt för Starbreeze kopplat till Payday 3 såklart. Kassaflödesmässigt så har de 194 miljonerna som Starbreeze kommer att erhålla då framöver. För bolaget har faktiskt inte fått de pengarna utan det finns en fördröjning. Det innebär att vi fakturerar PlayOn för vår intäkt och sen så kommer de då betala till Starbreeze när de har erhållit dessa pengar också från slutkund. Det blir en liten fördröjning. Därför har inte de 194 miljonerna en kassaflödespåverkan i
tredje kvartalet, utan det kommer under fjärde kvartalet och första kvartalet. De 247 miljonerna som vi håller som finansiering, de har vi som sagt fått löpande under utvecklingsprojektet. Den kassaflödeseffekten har vi redan sett fram till release av spelet. Så att den vändningen, så att säga, intäktsföringen av de pengarna blir inte en enskild kassaflödespåverkan i detta kvartalet. Sammantaget då så redovisar vi en intäkt kopplat till Payday 3 på knappt 441 miljoner. Så att en oerhört stark intäkt kopplat till spelet för detta kvartalet, vilket är fantastiskt kul. Och med det då över till Tobias, kan prata lite grann mer om både Payday 3 och våra övriga projekt. Ja, mera siffror. Payday 3 som ju släpptes ut till förköpsanvändarna den 18 september och till resten av världen 21 september har skaffat sig riktigt bra siffror i september. Vi kommunicerar MAU här, ska jag säga, därför att spelet säljs ju både som units, alltså bara kopior på digitalt eller fysiskt, men även som en del av Game Pass. Och därför passar det bättre att prata om monthly active users. Och den perioden då, som den här MAUen innebär är ju alltså från den 18 september fram till sista september. Hade vi nästan 3,2 miljoner unika användare. Vi pikade på unika användare på en dag på nästan 1,35 miljoner. Och något som vi förstås ska kommentera på också är ju de serverproblem som uppstod under den 21 under releasedagen. När vi kom upp på peak CCU där runt 220 000 så fick våra serverproblem. Det tog oss och vår partner ungefär 4-5 dagar att lösa de problemen. Och naturligtvis var det något som påverkade lanseringen och sentimenten runt det. Men det som vi arbetar med är Games as a Service. Och ett ytterligare problem som har följt oss tyvärr i oktober och efter den här perioden är ju vår möjlighet att patcha. Vilket är något som vi gillar att göra, gör ofta och gör mycket. Patchar består av allt från bugfixar men också uppdateringar av spelfunktioner, adderingar, alltså gratis adderingar till spelupplevelsen i stort. Men också DLC som vi tar betalt för. Det är ju hela vår affärsmodell. Och under oktober har vi haft problem att patcha, vilket ytterligare har spett på den här tråkigheterna runt releasen. Nu är vi igång och har fått ut första patchen. Den nästa kommer inklusive då free content under slutet på november här. Och vi har ju redan annonserat i och med våra Silver och Gold-paket som vi har sålt att under kommande år här så kommer det alltså komma 4 betalda DLC då, som Silver och Gold-köparna får med gratis så att säga. Och alla andra får köpa, inklusive de Game Pass-användare då som spelar spelet. De får även de betala för de här DLC-erna. De får de gratis patcharna som en del av paketet, men DLC-erna för Game Pass-användarna kostar pengar. Så 4 sådana inom närmaste året efter release här då. Så det blir en intensivt år. Det handlar nu om för oss att komma igång med vår Games as a Service modell och finnas där för communityt, fortsätta uppdatera och utveckla och kommunicera med våra spelare. Och nu är det i full gång igen äntligen här efter en stökig start. Men det känns bra. Jag är väldigt nöjd med de här siffrorna. Det kunde förstås ha blivit ännu bättre om vi hade haft mindre problem. Men vi är ett företag som vi har visat med Payday 2 som jobbar i längden. Och jag är väldigt självsäker på det faktum att vår affärsmodell funkar och att vi kommer att fortsätta se en tillväxt här på Payday 3 över många år framöver. Ska vi gå över på de andra spelen då? Mer som har hänt under veckan. Vi kan notera under kvartalet. Vi kan notera att vi gjorde flera olika aktiviteter runt Payday 3. Vi var med på Fashion Week i New York.
Och den typen av editoriella uppmärksamhet man får i de sammanhangen är ju spännande. Vi arbetar mer med hur vi utvidgar Payday-varumärket som vi tidigare pratat om med att titta på film- och tv-möjligheter och andra typer av merchandise och så vidare. Så att flera spännande projekt pågår på den fronten. Vi har efter kvartalets slut här launchat RoboQuest som är ett spel som har legat i Early Access under en tid. Återkommer till den. Vi har även lanserat Turtle vs. Turtle. Ett test egentligen på Epics Fortnite Islands system. Där vi vill se hur den plattformen fungerar. Och sen annonserar vi ett samarbete med en spansk utvecklare som heter Melbot om ett spel som heter Gods TV. Som kommer att lanseras i 2026. Och förstås har vi arbetat på de uppdateringar av Payday som kommer här framöver, DLC och annat. Så vår strategi helt enkelt, utveckla större kooperativa multiplayer-spel internt. Vi har Payday 3 full fart. Vi har Project Baxter där vi inte har annonserat vilket IP det är vi har licensierat än, men som är i full gång. Och sen jobbar vi med utveckling av ett eget IP för spelet efter det. Så vi har ett mindre team i företaget här som jobbar då riktigt långsiktigt med vår framtida 2027-modell. På third party publishing så kompletterar vi den interna utvecklingen då med mindre spel, mindre projekt som kommer däremellan. Hela tanken med den här strategin är att bygga samman vårt och nyttja det community vi har byggt upp med Payday och genom tiden. Och fortsätta utvidga det med flera olika spel, men också dra synergier mellan de här spelarna förstås och kunna vara vår egen publisher i framtiden för alla de här spelen. Och jag är väldigt nöjd med att vi har fått ut RoboQuest här i 1.0-version. Det har varit en väldigt lyckad release. Vi tar nästa där. Payday 2 kör vi på fortfarande förstås. Vi har inga större uppdateringar planerade för Payday 2 nu, men det kan konstatera att under kvartalet här i Q3 så har spelet gått väldigt, väldigt bra. Försäljningen var över 50 miljoner kronor under den perioden också. Vi gjorde helt enkelt mycket aktiviteter med Payday 2 då för att bygga upp förväntan inför Payday 3 och för att nå en större kunddatabas så lanserade vi Payday 2 på Epic Game Store redan i juni här och det har ju också då hjälpt till att få upp MAU och installbase rejält. Lite mer detaljer på third party publishing då och andra projekt. Vi har alltså third party publishing ett förhållandevis nytt initiativ. Vi startade ungefär för 1,5 år sedan. Vi har en strikt fokus på vilken typ av spel vi gör. Vi vill att det ska vara kooperativa multiplayer-spel med starkt fokus på att man samarbetar helt enkelt. Med ett game as a service commitment, alltså det vi menar med lifetime commitment. Vi vill skapa värde över tid för våra användare och se till att vi kan engagera dem i vårt community. Så kopplar vi ihop de här med vårt system Nebula. Över tid här så har vi tittat på över 150 olika projekt. Och det är så det funkar helt enkelt. Man måste titta på många pitchar på spel. Och innan man kommer fram till dem man väl signar. RoboQuest mer specifikt om launchen då, som ju var för bara någon vecka sedan här. Så är det spel som sagt som har varit ute på Early Access.
Det är alltid spännande att se ett Early Access-spels transition till att gå till en 1.0-release. Det finns flera bra exempel på det har gått väldigt bra. Larians spel i somras var förstås en stor framgång. Och vi tycker att RoboQuest har varit det också. Vi har mätt då, KPI man brukar använda här, vad var antal sålda kopior första veckan under Early Access-releasen jämfört med första veckans sålda X under 1.0-releasen. Och där har vi alltså sålt 850% mer här under 1.0-releasen. Det placerar oss väldigt bra jämfört med andra Early Access-spel som har gått till 1.0. Vi har haft peak DAOs på runt 100 000 och vi har en spännande roadmap för RoboQuest framöver som vi kommer att prata mer om i kommande presentationer. Guds TV, spännande projekt som sagt med en spansk studio som heter Melbot. Det är ett större commitment som löper över längre tid. Team som har en, jag tror det syns här på presentationsmaterialet, en väldigt distinkt grafisk stil. Och det är ett spel som passar vår portfolio, de kriterierna jag pratat om väldigt bra. Och Turtle vs. Turtle, ett experiment, ett kul test för att lära oss hur Fortnite Islands fungerar. Det här är ett nytt tilltag som Epic har gjort med sitt spel, där kreatörer helt enkelt kan göra sina egna spel under vissa förutsättningar och releasa dem där. Och jag tycker att det är väldigt intressant att titta på alla de här plattformarna och nya medierna. Så vi gjorde ett test med en australiensisk studio för att se lära oss mer helt enkelt om det här. Tribe and Survive kommer under 2024. Det var det första spelet vi signade upp ungefär vid den här tiden förra året. Och mer information kommer om det under 2024. Med det lämnar jag över till Mats. Tack Tobias. Vi täckte ju en del av siffrorna för kvartalet inledningsvis. Om vi tittar på den bild ni ser just nu så ser vi utvecklingen av våra intäkter över tid. Självklart så ser vi ju då en rätt så stor peak i det senaste kvartalet i med lanseringen av Payday 3. Så net revenue uppgick till 494,4 miljoner och Payday stod då som sagt för den absoluta merparten av det. Och som Tobias nämnde, Payday 2 gjorde ungefär 51 miljoner och Payday 3 440 miljoner. Övriga intäkter om strax över 6 miljoner består huvudsakligen av vidarefakturerade kostnader och olika valutaeffekter. Kan gå på nästa. Resultatmässigt då, historiskt sett så har vi haft en väldigt stabil EBITDA-intjäning i bolaget. PD3s lansering har självklart en stor effekt även i tredje kvartalet på ett resultat. Och vår EBITDA under kvartalet uppgick till cirka 442 miljoner och för rullande 12 som ni ser på den här bilden så uppgår nu EBITDA till 479 miljoner. Strax däröver. Cashflowmässigt, jag nämnde lite tidigare att den försäljning för PD3 som vi har sett under kvartalet inte har haft en kassaflödeseffekt än så länge i bolaget. Den kommer något senare under de kommande månaderna. Ackumulerat till och med tredje kvartalet har vi ett kassaflöde från verksamheten efter förändringar i rörelsekapital om cirka 52 miljoner. Vi har för samma period, alltså fram till och med tredje kvartalet, investerat cirka 149 miljoner i spelutveckling i våra olika projekt. Och under årets första tre kvartal har vi även erhållit cirka 48 miljoner i spelfinansiering från vår partner Playon då huvudsakligen. Samt att vi har genomfört en företrädesemission som bidrog kassaflödesmässigt med cirka 414 miljoner netto. Samt amorterat en skuld till vår huvudägare om 150 miljoner. Och samtidigt haft lite hyresbetalningar om cirka 11 miljoner. Sammantaget så tar det oss då till den kassaposition vi har om 313 miljoner i slutet av kvartalet. Som vi gör då tillgängligt för fortsatta investeringar i de projekt som Tobias har pratat om tidigare och även annat framöver.
På kostnadssidan så våra underliggande kostnader är stabila. Vi ser ingen ökad kostnadsmassa i den löpande verksamheten förutom det som är framförallt relaterat till det släppet av PD3 som vi hade under kvartalet. Så våra direkta kostnader har ökat och det hänger ihop med den avskrivning som vi nu gör på PD3 som inleddes i samband med släppet av spelet. Vi hade också något högre försäljnings- och marknadsföringskostnader då, vilket huvudsakligen är relaterat till releasen av Payday 3 och de aktiviteterna som vi genomfört i samband med det. Den kostnaden kommer ju som sagt sjunka något jämfört med detta kvartalet och, framöver såklart, eftersom det var speciellt under själva lanseringsperioden nu då. Så att det är av engångskaraktär. Även våra administrativa kostnader var något högre i kvartalet. Delvis genom att vi har vuxit i antalet anställda och att vi då reserverar upp en reserv kopplat till det långsiktiga incitamentsprogrammet som vi har i bolaget kopplat till PD3-releasen. Hela den reserven ligger under administrativa kostnader för samtliga anställda. Därav ser vi en något högre kostnad detta kvartalet. Och som sagt, vi fortsätter att växa som organisation, vilket är fantastiskt. Vi är framförallt nyckelkompetenser kopplat till de nya projekten, men också nyckelkompetenser för att kunna leverera nästa innehåll till PD3 såklart. Och i slutet av kvartalet så uppgick antalet anställda till 191 medarbetare. Så att det är en bra och stabil rekryteringstakt som vi håller i bolaget. Balansräkningsmässigt då, de förändringar som vi har genomfört under senaste kvartalet med skuldåterföring och även konvertering av konvertibellånet har ju då sänkt belåningen i bolaget. Om vi tittar på vår tillgångssida först så uppgår våra immateriella tillgångar till cirka 540 miljoner och det är den största tillgångsmassan i bolaget och det är då framförallt IP-rättigheter och aktiverade utvecklingsutgifter för de spelen som vi har i produktion. Jag nämnde tidigare vår kassa uppgår till 313 miljoner. Övriga tillgångar som vi har i bolaget är huvudsakligen fordringar avseende spelförsäljning som vi har där vi har erhållit kontantutbetalning än så länge. Så det är något som kommer. Och som sagt, på skuldsidan så har vi i stort sett bara kvar kortfristiga skulder i bolaget. Och de består huvudsakligen av leverantörsskulder och tidigare erhållna förskottsroyalty samt personalrelaterade skulder. Så sammantagetvis så har vi en mer slimmad balansräkning och en väldigt stabil finansiell position för att leverera på den strategi som vi har satt upp för bolaget framöver. Då lämnar vi över till lite frågor om det finns sådana. Yes, ja, men då får jag tacka för den presentationen och så hoppar vi över till Q&A-delen. Och det har kommit in en hel del frågor och vår första fråga är: hur lockar ni tillbaka alla de spelarna som refundat Payday 3 efter alla problem som har varit? Riktat erbjudande? Frågetecken. Vår refunding-nivå, man säger det på svenska, har legat på en ganska normal spelrelease-nivå faktiskt. Så att men det är klart, det här har man alltid i åtanke att man inte förlorar liksom kunder. Så ett sätt är ju använda vår Nebula till exempel. Där skapar vi en kontakt med spelarna när de registrerar sig i Payday 3 till exempel. Sen är det ju allmän marketing, community management och vara aktiva med vår streaming och så vidare. Göra vårt jobb helt enkelt för att få tillbaka de som potentiellt har lämnat Payday 3 under oktober, men även få över fler Payday 2-spelare och spelare från andra spel. Mm. Varför har ni inte kommunicerat vilken titel det är på det nya AAA-spelet ni ska släppa? Är det inte klart att ni får lansera det spelet ännu? Vad har ni för backup om ni inte får rättigheterna till spelet? Det som vi kallar Project Baxter då, antar jag att vi pratar om. Det är ett signat licensavtal med licensgivaren för det spelet. Så det finns inga konstigheter runt det. Här handlar det om att koordinera med timing för annonsering av spelets identitet så att säga. Och med både marketingplan för oss och med licensgivarens kommunikation som de gör ut till sin marknad. Så att
Vi hoppas kunna göra det så snart som möjligt. Vi är inte i någon speciell brådska just och annonsera det så, men så snart som möjligt är egentligen tanken. Finns inga problem av den typen som frågan antyder. Nej, okej. Och varför kommunicerade ni inte direkt anledningen till varför patchen drog ut på tiden? Det hade gett mer förståelse, och vad drar ni för lärdomar av det? Ja, det har varit en intressant period med mycket lärdomar. Jag brukar alltid säga det att vad har vi lärt oss idag? Det är ett mantra jag har här, och verkligen se problem man har som just lärdomar. Och vi har gjort massor av dem. Vi har redan en lång lista, och vi gör som sig brukligt i alla spelprojekt, så brukar man göra något som man kallar postmortem efteråt, en review, en process som vi har kört igång nu, där vi får en ännu större och bättre sammanfattad bild på vad vi kan förbättra oss på. Mer specifikt, varför var inte tydligare i kommunikationen? Ja, det är alltid lätt att säga efteråt. Jag tror vi försökte verkligen så gott vi kunde under den tiden då det här rådde. Och uppenbart så gjorde vi inte tillräckligt bra i alla aspekter, och det försöker vi lära oss av och göra bättre nästa gång. Nästa fråga då. Det verkar finnas utmaningar i framförallt försäljningsledet som begränsar anledningen att öka produktionstakten ytterligare. Vilka är de primära utmaningarna när det kommer till försäljning av massan, och när estimerar ni att efterfrågan och försäljningstakten ökar jämfört med nuläget? Frågan antyder något som jag inte riktigt vet vad de syftar på, så det är lite svårt att svara på. Jag kan väl försöka se som så att, som sagt, vi har recoupat projektet under september. Den investering som vi och Playon har gjort i det här har vi alltså fått tillbaka i september redan. Det är ju ganska bra. Under oktober så har förstås försäljningen och aktiviteten i spelet varit lägre än vad vi hade hoppats på grund av att vi inte har kunnat patcha. Nu ser vi ett väldigt högt och bra sentiment i vårt community med den senaste patchen och information om kommande. Och på det sättet vi arbetar är ju att vi släpper gratis content och betald content. Vi har redan annonserat som sagt 4 betalda paket framöver här. Och det är ju den aktiviteten och det community engagement vi gör som till exempel i Payday 2 har visat generera en hög försäljning över tid. Nästa fråga då. Hur många Payday 3 har ni sålt? Bra fråga. Och det var lite grann som jag var inne på i presentationen där. Vi går inte ut med units, jag har inte gjort det än. Därför det är en lite mer komplexare massa detta när man har ett Game Pass. Så en del är subscription-användare, en del är köpta units-användare. Så jag tycker man ska luta sig tillbaka på det. Hur många unika användare vi har haft som faktiskt har spelat det. Vi får ju betalt för att vi är på Game Pass också så att säga. Så att nästan då 3,2 miljoner unika användare under september när vi släppte spelet på. Det tror jag det är det man ska ta med sig. Vi ska titta på om vi kan förklara den här komplexiteten på något bättre sätt i framtiden. Men Mao och DAO är väldigt bra KPI på att mäta framgången. Nästa fråga då. Är intresserad av att veta hur intäktsfördelningen ser ut för RoboQuest mellan Starbreeze och utvecklaren RiseUp Studios? Ja, vi kommenterar inte på exakt hur våra avtal ser ut, men vi är väldigt nöjda med en överenskommelse och det samarbetet som vi har med RiseUp, utvecklaren av RoboQuest. Alla avtal vi gör, Payday 3 och third party publishing avtal, gör vi bara om vi tycker att det är en bra affär. Och RoboQuest tycker vi är en jättebra affär för oss, och mig förstår igen så tycker RiseUp det är en jättebra setup för dem också att få hjälp av en publisher och komma ut med 1.0 här så att säga. Så att vi är väldigt nöjda med avtalet. Men detaljer i form av exakta procentsatser och så, det kommunicerar vi inte.
Nej, nästa fråga är till viss del besvarad tror jag, men jag skulle vilja få lite klarhet hur många exemplar av Payday 3 som ni till dagens datum har sålt. Men en följdfråga här då, och hur ser fördelningen ut mellan de olika versionerna, bas, silver och guld? Ja, och första delen tror jag att jag svarar på redan då. Återigen där, vi har inte kommunicerat exakta fördelningen där heller. Men jag kan väl ändå säga att vi har en mycket högre andel silver och gold användare, vilket innebär då helt enkelt, eller köpare, vilket innebär att de som har köpt den versionen och betalt lite mer vid release av spelet får då lite mer content, men också de följande 4 delserna som kommer under kommande år här. Så den andelen var högre än vad vi hade prognostiserat och vågat hoppas på, vilket jag tycker är jätteroligt. Det visar att vi har ett starkt community som är engagerade i spelet. Men tyvärr har vi inte gått ut med exakta fördelningen. Nej. Enligt Starbreeze översteg såväl intresse som initial försäljning Enligt Starbreeze översteg såväl intresse som initial försäljning förväntningar för Payday 3. Samtidigt framgår det ur Embracers Play-On kvartalsrapport att försäljningen inte levde upp till ledningens förväntningar. Hur ser ni på denna diskrepans mellan förväntningar och kommer ni framöver att jobba med att driva upp försäljningen av Payday 3 som nu avtagit signifikant för att säkerställa att samtliga partner framöver blir nöjda? Ganska lång fråga. Ja, men jag tror jag förstår vad den innebär. Jag tror att vårt budskap egentligen mellan oss och Play-On, Embracer är detsamma egentligen. Launchen har varit bra. Vi har recoupat vår investering. Men löpande sedan här i oktober på grund av problemen vi haft med patchning så har den understigit våra förväntningar förstås. Det är så jag har uttryckt mig i vd-ordet och jag har personligen inte sett några diskrepanser mellan vår kommunikation så, men det får varje läsare avgöra. Men det är helt korrekt. Vi i oktober så har våra spelare suttit och väntat på vår patchning, att vi kommer igång med vårt Games as a Service-arbete och det är nu igång, så att det är egentligen svar på den frågan. Nu kör vi patchar, DLC:er och som vi brukar helt enkelt, och det ska få igång försäljning. Yes. Och är det någon plattform där spelet presterat över förväntningarna? Ja, jag tycker den har presterat bättre på Game Pass än vad vi trodde. Vi har en hel del Game Pass PC-spelare, större andel än vad som är brukligt, eller vad som är trenden, som man ska kalla det, vad jag förstått från de rapporter vi har fått. Vilket är jättekul. Men det har gått bra även på konsolerna, Xbox och PlayStation. Så att det är kul att ha hela den massan med sig nu. Epic Games Store och Steam. Till skillnad mot Payday 2 då, som bara var på Steam rent effektivt så att säga. Med Games as a Service-modellen i alla fall. Även om vi hade konsolversioner på Payday 2 så kunde vi inte uppdatera dem. Men så det är en jättespännande framtid för Payday 3 med en fantastiskt stor install base på det sättet som vi kan adressera. Mm. Och vad är kostnaden för att ha Payday 3 under utvecklingen framåt? Hur många spelare bör man täcka för det? Ja, alltså det är ju försäljning i form av DLC då som betalar den löpande utvecklingen framöver och förstås försäljning av nya basspel. Som man kan se på Payday 2-sidan i presentationen vi just gick igenom så har ju Payday 2 också haft en kontinuerlig försäljning av själva basspelet över tid. Och det är det som liksom blir trigger med den här affärsmodellen Games as a Service som vi använder, att man når nya kunder hela tiden då. Vi har det förhållandevis stort team kvar på Payday 3 förstås, inte lika stort som när det var i maximal utvecklingsfart. Och över tid kommer vi kunna optimera den styrkan till färre och färre. Men exakt vad vår burn rate är varje månad så att säga,
återigen inget som vi kommunicerar, men våra kostnader syns i våra rapporter här. Så att jag tror man kan få sig en bra bild av vår kostnadsmassa där. Mm. Och när siktar ni på att nästa patch för Payday 3 ska komma? Ja, som sagt, vi har inte annonserat de exakta datumen. Här överlåter vi till community-teamet och marknadsföringsgänget för spelet att få adressera direkt till våra användare snarare än att jag står och pratar om det i de här forumerna. Det får en bättre effekt för försäljningen. Men återigen, vi har annonserat 4 delser kommande år. Så att jag tror det ger en bra indikation på att ungefär kvartalsvis så kommer det att komma nytt content, betalcontent så att säga, till spelet. Mm. Och hur många återköp på Payday 3 är registrerade efter Q3? Det är ju händelser av stor betydelse för bolagets ekonomi och ska därför redovisas vid denna rapport. Det funkar så att man får betalt då av, om man köper ett spel så har man rätt att ge tillbaka det, till exempel på Steam som har ett visst antal timmar, dagar på sig att ge tillbaka. Och den där betalningen så att säga för de som löser tillbaka sitt spel, den når ju aldrig oss. Vi får ju nettosumman betalas ut alltså månatligen efteråt här. Så att och sen håller vi förstås koll då på vi och Playon. Vad är returprocenten jämfört med antal köp och så vidare. Och som jag sa tidigare så har inte den varit på något sätt onormalt hög. Så att ja, jag tror det svarar på frågan. Yes. Och har ni löst serverproblemen om ni framgent skulle kunna få samma tryck på spelare som ni fick under spelsläppet? De problemen som drabbade oss den 21 september, de löste vi redan där efter 4-5 dagar. Sen är det här det är en svår verksamhet att hantera flera hundratusentals användare samtidigt. Så att jag kommer inte tatuera att alla serverproblem för alltid är lösta någonstans på min kropp. Därför att det kan man tyvärr aldrig lova. Men vi jobbar på med ytterligare kvalitetssäkringar och tester. Och som sagt, de problem vi hade där vid den 21, de är lösta. Och nu är även patchningsproblematiken lösta. Mm. Yes. Nästa fråga då. Hej, hur reagerar er föreläggare på problemen som ni utsatts för? Föreligger det en risk för att det blir som med OTWD när Skybound la ner ert projekt? För övrigt kul att ni fått ordning på besvären och kan börja leverera enligt planer. Just det. Då tänker man på Walking Dead-projektet där Skybound då, alltså licensgivaren till Walking Dead. Vår relation med Playon är alldeles utmärkt. Vi samarbetar bra. De har ju varit i den här branschen länge och vet vad det innebär att släppa ett spel och kan hantera problem de har varit igenom liknande situationer tidigare. Precis som vi har. Och man får lära sig av det och gå vidare. Jag ser inga risker på det, utan vi har ett jättebra samarbete och fortsätter framåt med full fart. Mm. Och hur ser intäktsfördelningen ut i procent per såld enhet till Payday 3? Ja. Så återigen så kan vi inte liksom kommunicera exakta procenter hit och dit. Därför i den här typen av avtal så är massan ganska komplex också. Det beror på intäktsfördelningen här, hur mycket vi får alltså betalt för våra löpande livekostnader, Playon har livekostnader. Marknadsföringskostnader och utvecklingskostnader skiljer sig från månad till månad. Det vi har kommunicerat är att den vinsten som blir över delar vi 50-50 på. Och vinsten kommer ju efter vi har täckt våra löpande kostnader så att säga. Vi har redan nått recoup, alltså fått tillbaka pengar för den initiala investeringen. Och ja, så fungerar själva mekaniken i det här avtalet. Det går inte att definiera den i procent. Yes.
Och med tanke på att spelarantalet kraftigt minskat sedan lanseringen efter problem, planerar ni att relansera PD3 för att vinna tillbaka intresset? Det beror på vad man menar med relansera, men det är det som är trixet med en live-relation med sina spelare. Games as a Service-modellen innebär ju att vi fortsätter att leverera uppdateringar av både fri och betald karaktär. Och inte bara visuella godheter i form av nya liksom, masker eller så, utan också funktioner, helt enkelt förbättringar av spelmekaniken baserat på feedbacken från communityt. Så det kommer en patch under november här. Man kan väl säga på ett sätt att det är kanske en relansering eller är nästa DLC en relansering. Jag vet inte, men vi kör på med vår affärsmodell och jobbar på stenhårt för att få tillbaka våra spelare. Man kan även titta på Payday 2 då, som hade en period där Starbreeze inte supportade så mycket. Och där vi under hösten 2019 körde igång igen och tryckte ut content då på en helt annan högre frekvens, och hur spelarantal och CCU ökar i och med det. Och jag tycker det är om man vill titta på kurvor där ute på olika webbsajter så kan det vara en intressant referens. Sen är det så att när man har ett spelsläpp så går alltid spelarantalet ner. Jag såg en notering i morse här om att någon tyckte att Starfield nu har färre spelare än vad Skyrim, som är ett mycket äldre spel, har. Så funkar det lite grann. När man har väldigt mycket vid släpp och sen spelar folk ett tag, så tappar man lite intresset. Är man då vad jag brukar kalla release and forget-spel, så är ju det här ett problem om man inte har gjort tillbaka sin investering precis vid release då. Men vi är ju inte det. Vi är ett Games as a Service-företag här, så vi kommer fortsätta ha den här relationen och bygga marknadsföring och community-kontakt över lång tid. Mm. Och deltog Digital Bros i Payday 3s intäktsdelning under Q3? Nej. Nästa fråga. Kan vi förvänta oss mer intäkter av Game Pass-avtalet i framtiden, eller kom allt in under Q3? Playon är de som har signat avtalet med Microsoft. Den här typen av avtal är väldigt konfidentiella. Men naturligtvis så finns det olika performance möjligheter och triggers i den här typen av avtal rent generellt. Så vårt mål är att se till att vi har så mycket spelare som möjligt i Payday 3, och då kommer vi ha intäkter av alla möjliga olika slag. Mm. Kommer den första betalda DLC:n för Payday 3 ut under 2023, eller går det till nästa år? Ja, det är det som jag försökte svara på tidigare. Jag överlåter den kommunikationen till marknadsföringsteamet och community-teamet för spelet. Jag tror de gör en bättre insats på att förankra det med spelarmarknaden. Men som sagt, ungefär ett kvartal mellan varje paid DLC blir det ju, med tanke på att vi ska ut 4 de närmaste 12 månaderna efter releasen. Mm. Intäktsmässigt, vad är era förväntningar av RoboQuest? Vi guidar inte på intäkter så som vissa andra bolag gör. Men om man ska referera det till den tidigare frågan då. Vi är väldigt nöjda med avtalet vi har med RiseUp. Vi tror det är en bra affär för verkligen både oss och för RiseUp. Som alla projekten vi gör här i third party publishing, så är vårt sikte på att göra vinst både för oss och för våra partner. Så att vi står väldigt positiva för de projekten vi investerar i. Sen förstås, man måste köra en portföljstrategi här. Om man ska lyfta det här lite grann från RoboQuest specifikt. Andelen att man har fler än ett spel är ju att man försöker fördela potentiella risker över en större massa av spel då. Så, men specifikt RoboQuest, det ser väldigt, väldigt bra ut, precis som redovisat här under presentationen. Yes, och hur ser ni på Payday 2s framtid? Är den långsiktiga planen att försöka migrera den spelarbasen helt till Payday 3?
Det snitsiga med Payday 2 är att det är ett spel som där vi har en annan serverstruktur än vad vi har på Payday 3. Så de spelarna kommer alltid kunna fortsätta spela för själva servern ligger i klienten så att säga. Och jag tror att folk kommer fortsätta spela Payday 2 jättelänge. För oss är ju önskan att så många som möjligt rör sig över till Payday 3. Vi tycker det är en bättre spelupplevelse. Det är ett spel som vi har mycket enklare för oss att underhålla och uppdatera. Så att vårt jobb är att motivera så många som möjligt att också spela Payday 3 där. Men jag tror att folk kommer fortsätta spela Payday 2 länge. Ja, och lite i samma bana här. Hur många heists från Payday 2 kan ni föra över till Payday 3? Vi ska göra rätt heist i Payday 3. Och det kommer vara nästa patch då, som precis annonserats har ju faktiskt med sig 2 heist från Payday 2 in i Payday 3. Det är inte bara så att man kan kopiera dem över, det är inte bara copy-paste så att säga, så de där. Men det vi gjorde med den här nästa patchen då, så tittar vi på vilka är några av de mest populära heisten i Payday 2. Och så valde vi ut 2 av dem helt enkelt och förde över dem. Den exakta contentplanen och exakt vad som kommer i form av content framöver, det kommer vårt marknadsföringsteam och community-team att kommunicera vart detta. Yes, och kommer ni behöva allokera fler utvecklare till Payday 3 framgent än tidigare förväntat för att locka tillbaka spelare? Vi har förstås med de här serverproblemen vi haft behövt spendera lite mer resurser än vi hade planerat från början. Men som jag nämnde tidigare så målsättningen här är ju att ha ett verkligen effektivt och slimmat team som sitter och kör live service kontinuerligt sen framöver och gör content som kontinuerligt liksom kommer ut på marknaden och genererar intäkter. Så att det är korrekt. Vi fick spendera lite mer i början här av naturliga orsaker. Men långsiktigt ser vi inga större problem att komma tillbaka till originalplanen. Nej. Och sista frågan är, kommer ni behöva lägga ner mer marknadsföringskostnader för att få tillbaka spelare till Payday 3? Har ni någon prognos där? Det vi gjorde när vi hade problem så då väntar man med marknadsföring helt enkelt, köp av annonser och så vidare. Så det är inte så att vi har bränt de pengarna. Jag tycker att det man ska titta på är ju vi gjorde en väldigt bra, både vi på Starbreeze och Playon, kampanj inför releasen. Vi fick de här fina priserna på Gamescom till exempel. Och naturligtvis när serverproblemen startade här, då slänger man inte iväg pengar på annonser till exempel. Så att de pengarna finns ju kvar på det sättet. Vi har inga förändrade budgetplaner på grund av det här än så länge. Nej, men då var det allt med frågorna. Om det är något mer ni vill säga, nämna innan. Nej, tack för alla frågor. Det är bra och jag ser verkligen fram emot en spännande år framöver här nu. Men super, då får jag tacka er och så får jag tacka alla som följde med Q3-rapporten för Starbreeze här idag. Och hoppas ni har en jättebra dag. Tack! Tack så mycket! Tack.